Idag förklarade Tjeckiens president Václav Klaus att Tjeckien ska få undantag från Lissabonfördraget. Han vill undvika att de Ska du bajsa? tyskar som tvingades bort den dåvarande Tjeckoslovakien efter andra världskriget ska ställas tillbaka till passfriheten. Nu har den första sändningen av tidningsläsaren kommit till Sverige. Under stort sett så har lagt in med lastbil till en adress i Malmö.